Pontus Segerström, det är tre raka segrar. Blir det en fjärde imorgon mot Ljungskile? Ja, svårt att säga innan, men det ser jättebra ut, det gör det. Vi har fått tillbaka tre spelare och vi har en stor trupp, så att det... Nej, men jag tycker det ser lovande ut. Det återstår sex matcher på säsongen. Vad ska BP göra för att hålla Halmstad bakom sig? Ta sex raka, helt enkelt. Vilket jag tror att vi kan. Vi har haft en lång svita i somras på, vi har varit 10 matcher någonting, 9-10, och som känns nu så känns vi väldigt i bra form. Vi hämtade oss efter två förluster där mot Jönköping och Varve Halmstad och studsade tillbaka snabbt då, så det känns jättebra. Vilka är hoten enligt dig från Ljungskile SK för att BP inte ska vinna? Nej, men Ljungskile, jag såg dem mot Halmstad, så de spelar ganska bra fotboll. Jag försöker spela, och klart här ute på Grimstad går att spela fotboll. Det är en bra matta liksom, så att det är ett ganska bollskickligt lag. Så att vi ska försöka ha bollen mer än dem, och då blir det svårt för dem att anfalla. Så att vi ska utnyttja det vi är bra på. Tack så mycket. Tack.